Hej på er, kära vänner. Joel här. Ja, välkommen till min kanal. Nu vill jag bara klargöra en sak. Att de här TikTok-videorna lägger jag ut på YouTube om jag vill. Det är mina videor och min kanal. Om ni tycker detta är tråkigt så behöver ni inte titta. Men ni behöver inte avprenumerera för det. Nej. Ni behöver bara inte titta om ni tycker detta är tråkigt. Ja. Ja. Så. Jag vill bara tala om detta för er. Så att ni vet. Mm. Så jag lägger upp vilka videos jag vill på min kanal. Det är min YouTube-kanal. Så tänk på det. Så ni behöver inte titta om ni tycker detta är tråkigt. Ingen har tvingat er till det. Nej. Ingen har tvingat er till det. Så det väljer ni själva. Titta inte. Behöver inte göra det. Det är ett fria val. Det är fritt val att titta på mina videor. Nu. Ja. Jag förstår om ni tycker det är tråkigt, men ni behöver inte skriva det i kommentarfältena. Försök att hålla detta för er själva. Så är ni vänliga. Ja. Men ni behöver inte titta om jag vilka videos jag lägger upp. Om ni tycker de är tråkiga. Ja. Men jag hoppas ni får en fortsatt trevlig och solig lördag. Ha det gott. Hej då.